Hej och välkomna! Här är ni hos mig i min röriga kök och idag kommer jag prata om någonting som jag tycker är väldigt viktigt. Som bagare för mig bröd en huvudsak, men sen när det gäller vad vi ska ha på brödet, jag tycker också att det är väldigt viktigt. Vi köper ju färdig fett som är lätt att bre på mackan, som man kan direkt ur kylen och stoppa på frukostbordet på morgonen. Ja, för ni alla som inte orkar ta ut smöret på kvällen efter att man har borstat tänderna, sätta den på bordet så den blir mjuk till frukosten, då jag har en fantastisk bra lösning och det är att göra ägget fettblandning. Ja, för ni alla här ute som använder sådana färdiga fettblandning. Ni vet nu, jag har tagit flera. Brigott med havssalt och smör och raps. Och sen de där hemska såna margariner som är bara består av grejer. Ni vill absolut inte veta, lovar. Ja, de där lovar väldigt mycket. Det är fina illustrationer och fina traktorer och kor och raps och blommor. Men tyvärr smakar ni inte här och framförallt in i hålet. Det är så mycket vatten i dem och det är såna dåliga såna överskottssmör och varmpressade håljor. Medan rapsolja har tusen ansiktet och så har smör det med. Och framförallt det som fick mig att bli lite misstänksam, det är att de är berikade alla med syntetiska vitaminer. Varför i hela friden skulle man behöva att tillsätta D-vitamin i någonting som består av smör och rapsolja? Det är de så rika och naturligt. Så någonting är konstigt i processen genom att emulsionera och blanda det hela i en stor maskin som får de där små partiklar att bara komma ihop med varandra. Då förloras en hel del och nu vi pratar om oxidation. Processen bränner ner smak, färg och näring, vilket gör att efterhand måste man ju färga dem, smaksätta dem och tillsätta syntetiska vitaminer. Tråkigt tycker jag. Jag vill inte äta syntetiska vitaminer. Jag tycker att naturen är så god, så låt äta vitaminer som kommer naturligt ur rapsen och hur grädden. För det, jag ska göra det på jätteenkelt sätt, vilket är att jag kommer ta mjuksmör. Den har stått i rumstemperatur i flera timmar och har blivit härligt och krämigt och bra. Och sen kommer jag ta olja. Och nu när jag säger olja, det blir väldigt enkelt för mig. Man kanske kan ha den här olja. Det här är en blommig rapsolja. Det är lite höstigt. Den här rapsen, den är på slutet av säsongen. Den är lite såna mildare i smak. När man tar dem lite tidigare, då blir de lite mer gräsiga och lite mer, ja, kanske lite starkare. Och jag tycker att det blir lite för var smak. Så jag tar en höstrapsolja som är jättebra. Men sen, let's go banana. Men man kan bara använda, varför inte, azolnötolja. Det blir jättegott. Man kan använda valnötolja. Tänk sådana här, ett smör och valnötolja. Sen jag tog en sån här rostad rapsolja. Det är fantastiskt. Man rostar rapsen och sen pressar man oljan. Så oljan är så här mörkt och karamelliserad. Det blir så fantastiskt god smak. Och sen tog jag sådana jättehärliga italienska oljor. Sådana fruktig, syrlig och olika toner som man kan ju leka lite grann. Eller plötsligt, man sitter inte fast i sin okunskap och tror att någon ska göra mitt lättad bre på mackafett. Nu kan jag ta tag i det och göra den själv. Så nu kör vi. Hoppas att ni är redo. Nu ska jag visa hur man gör och blir beredd för det kommer gå jävligt fort. Då tar jag smöret. Så nu tänkte jag göra ett riktigt bra sats. 500 gram smör. Och ni ser, smöret är krämigt och härligt. Väldigt len. Med kylskåp kallt smör funkar inte så bra. Sen kommer jag då ta vågen, för jag vill veta exakt hur mycket olja jag kommer ha i min smörblandning. Beror på lite grann vädret. Men är det ju mitt på vinter eller nu som mitt på sommar, då blir det lite skillnad. Då kan jag styra lite. 25%, 20%, 30%, lite olika satser. Så nu är det bara att sätta på locket och stoppa in den i kylskåpet. Ja, så ni ser, nu kan ni bara slänga den här skiten och ta riktiga grejer. Och då är det ett ägget lätt att bre smör och den där på en macka. Gör det snälla. Gör det. Ha det bra.